Alla ni som är här i sal M102 på Mittuniversitetet i Sundsvall ska vara hjärtligt välkomna. Och ni som följer oss på webben också är välkomna till Biobusiness Innovation Seminar. Idag har vi Mats Nolander här, vd från SCA Paper. Och vi hälsar dig hjärtligt välkommen också. Mats har en flerårig bakgrund inom pappersindustrin och ledande befattningar, Papyrus, Stora Enso och SCA. Och Mats kommer att berätta lite om framtiden och fundera kring frågan, is there a future of paper? Varsågod Mats. Jag hade ju mina funderingar så här mitt i höstlovet om det var några som jobbade. Men tydligen är det några som är på plats ändå inför detta. Jag ska prata om papper och dess framtid. Och jag har valt att ta en vinkling utifrån det mer traditionella perspektivet. Här på förmiddagen så har jag besökt er på Mittuniversitetet här och där har vi diskuterat och kikat in kanske lite mer i framtidens möjligheter och framtidens applikationer och möjligheten att tänka nytt utanför de mer traditionella områdena som vi jobbar med. Men jag återkommer till det sedan, men jag har försökt att ta en mer traditionellt angreppssätt och sett på vad det finns för och om det finns någon framtid för traditionella tryckpapper här. Jag skulle säkert kunna stå en timme här och prata om framtiden runt förpackningar och förpackningslösningar. Ett område som jag jobbat mycket med och fortfarande jobbar med. Men det tycker jag känns så självklart. Det känns också ganska självklart att prata om bioekonomi och andra produkter som vi kan skapa ur cellulosafibern. Men det tycker jag också att det är ganska självklart. Det svårare det är väl att se om det finns en framtid då för traditionella kommunikationsprodukter. Det vill säga de produkter som vi idag tillverkar på Ortviken. Men det återkommer jag till lite senare. I introduktionen så sa du just att jag har jobbat många år inom den här industrin. Allt för många kanske. Men född och uppvuxen inom industrin och har ägnat hela min yrkesverksamma tid åt den här industrin i alla möjliga olika, tänkte jag säga, befattningar och 3-4 olika företag också. Det skapar ju en del begränsningar naturligtvis, men det skapar också en del insikt förhoppningsvis. Men det får ni väl testa och se om jag har lite senare. Jag hoppas att ni ställer mycket frågor och förhoppningsvis kan jag stimulera till en del frågor också där. Men om jag börjar här så representerar jag då den traditionella delen av SCA, skogsindustriprodukter. Och som ni vet så har vi vår hemmabas här i Sundsvall. Och det pågår ju en process för att börsnotera det här företaget. Det blir ett relativt stort börsnoterat bolag med sitt säte i Sundsvall, vilket är väldigt intressant i sig. Och inom SCA skogsindustriprodukter har vi byggt upp ett kluster runt värdekedjan som börjar i skogen. Och allt ifrån pappersprodukter då. Nu ska vi se, det här fungerar inte så jättebra när man ska ha pek. Jag pekar men inget syns. Ja, jag representerar då, jag tar den mekaniska delen.
Jag representerar då pappersdelen av den här värdekedjan, men av det vi tar ur skogen så tillverkar vi både träbaserade produkter, massaprodukter. Vi utnyttjar marken till att producera energi. Vi har vårt forskningscenter som ligger på andra sidan gatan här, och vi har vår logistikapparat som utgår bland annat från Tunadal. Och den här värdekedjan som vi då har byggt upp kring våra skogstillgångar har också visat sig vara väldigt konkurrenskraftiga. När vi tittar på rörelsemarginalen för SCA skogsindustriprodukter över tiden, så ser vi att vi står oss väl i förhållande till våra konkurrenter, och en EBIT-marginal runt 15% är inte så himla illa. Och den har också varit relativt stabil över tiden. Så själva affärsmodellen har i alla fall hittills varit framgångsrik, och vi tror också att vara framgångsrika i framtiden. Så en traditionell industri så far, men som har hittat en affärsmodell som genererar en god vinstmarginal. Och det vi då pratar om papper och det jag ansvarar för, så består det dels av förpackningspapper, kraftliner. Vi tillverkar bestrukna tryckpapper och obestrukna tryckpapper. Så drygt hälften av det som kallas då forest products består av papper. Och 17 miljarder ungefär i försäljning och 4 000 anställda är vi. Och papper 2012 bestod dels av våra tre fabriker här efter Norrlandskusten, Ortviken, Obbola och Munksund. Men sen hade vi en rad pappersbruk även ute i Europa. Vi hade förpackningsanläggningar i Tyskland, Holland, Italien, och tryckpapper i Österrike och i Storbritannien. Alltså en betydligt större apparat. Men det här var då uppdelat på två helt separata divisioner, en för förpackningsmaterial och en för tryckpapper. Och i det nya SCA Paper då, så har vi helt koncentrerat oss kring Norrlandskusten, de tre fabrikerna. Vi tillverkar runt 775 000 ton tryckpapper och en 865 000 ton står det här kraftliner. Men sammantaget ungefär i storleksordningen lika stor som en av de här benen. Och strategin bakom detta är ju dels att skapa en skala som är tillräckligt stor, men vi är nu koncentrerade till att förädla den skogsråvara som vi har i vårt närområde. Och där är själva affärs att bygga på den affärsmodell vi har. Vi har ju våra skogstillgångar här uppe och har vår logistikapparat också kopplad till våra industrier. Och som jag sa tidigare så fokuserar min presentation här nu kring Ortviken. Jag kommer inte att prata så mycket om, och inte alls om förpackningsmaterial, vilket naturligtvis hade kunnat vara väldigt intressant också. Men när jag ställer frågan då om det finns en framtid för papper, så menar jag traditionella tryckpapper i det här fallet. Den marknad som vi alla ser sjunker. Och jag tror att ni alla här också förändrar er mediekonsumtion dagligen.
Och det är ju sånt som märks i den verksamhet som vi bedriver. Och ska man kunna svara på den frågan om det finns en framtid för våra produkter, så kan man ju antingen börja utifrån det perspektivet av vad vi kan producera, eller om man tar det andra perspektivet, vad är det egentligen som konsumenterna köper när man köper en sån här produkt. Och vi vet ju att vi kan producera traditionella tryckpapper med trähaltig massa råvara då, i huvudsak. Men vad vet vi om den här marknaden? Jo, vi vet ju att den här marknaden krymper. Den krymper ganska snabbt. Men vi ser också möjligheter. Det är inte så att vi inte ser möjligheter inom de här segmenten. Allt är inte nattsvart. Men på grund av att det krymper så krävs, för att vi ska överleva på den plats där vi är, för att vi ska vara framgångsrika, för att vi ska generera vinster, så krävs det ytterligare effektivitetsförbättringar. Men vi ser också att, kan man säga, downgrading, alltså att man kan använda produkter, lite andra produkter än som traditionellt så används för samma ändamål. Det är en process som fortgår. Men vi ser också att en viss uppgradering från vårt perspektiv fortgår. Och allt det här är, tycker vi, skapar en del möjligheter för oss. Den här kostnadsjakten och att man skär i kostnaderna i värdekedjan, och att man då har tappat kompetens i den här värdekedjan som vi representerar och som vi försöker att serva. Det skapar en möjlighet också för oss, och jag kommer att återkomma till det tidigare. Där papper har en framtid, det är ju precis det, och man kan förstå när papper och digitala kanaler kan samverka för ett bättre resultat. Det är en möjlighet för oss. Vi ser också att varumärkesägare blir ju allt viktigare här, och att förstå deras mål med produkterna och med mediekanalerna, och att kunna kommunicera med dem på rätt sätt, det är allt viktigare för oss här. Bara för att ta här finns det ju en del statistik, det är ju framåtblickande och gissningar naturligtvis, men vår bedömning och baserat på de här källorna så fortsätter ju nedgången. Vi har ju bara blickat här uppåt en 10 år framåt här, och man får ju förutsätta att det här är samma utveckling som vi har sett historiskt. Lite olika per kvalitet naturligtvis, men det här är en generell trend, och det här är en verklighet som vi måste lära oss att leva med. Vi ser ju också att när det gäller publicisterna så tappar de också i värdekedjan. De tappar försäljning, och i stort sett alla har ju tappat ganska mycket försäljning i takt med att den här marknaden har gått ner. Men samtidigt kan vi konstatera att de som är publishers här, de har lyckats att hålla sina marginaler ganska väl intakt. Och det gäller ju inte vi som producerande del av den här värdekedjan. Så att det är ju en väldigt intressant observation att de som är publicister, de har tappat på topline, de har tappat i försäljning, men de har lyckats att hålla upp på sina marginaler ganska väl. Och det bygger ju på att de har
i större utsträckning och på ett bättre sätt än vad vi har lyckats att göra och tänka runt och tänka om sina affärsmodeller. Och det har vare sig vi eller tryckerierna, traditionella tryckerier, kunnat göra. Och det här är någonting som vi måste ta till oss, vi måste tänka till och vi måste helt enkelt fundera igenom våra affärsmodeller här. När det gäller vår generella strategi då, jag har ju svårigheter naturligtvis som ni förstår att gå i detalj när det gäller vår strategi framåt, men jag vill ändå ge er några inspel där för på det sätt som vi tänker. Det är en modellbild som jag brukar använda. När man tänker på traditionella tryckpapper så tänker man ju dels på produkter som använder returfiber som bas. Och så har vi traditionella då, trähaltiga produkter av färskfiber. Och sen har vi då produkter som är tillverkade av kemisk massa, alltså träfria produkter. Och vi från Ortvikens sida, vi har ju då konkurrerat kan man väl säga framför allt i det här segmenten här. Men vi ser ju att nu och i framtiden så är vi ju, så sker ju en allt större, de här segmenten flyter mer och mer ihop för att slutkonsumenten och den som köper de här produkterna köper ju allt mindre på en viss specifikation som man gjorde tidigare, utan man söker en viss funktionalitet. Och det gör ju att de här produkterna, den här segmenteringen och de här segmenten, de flyter ihop allt mer. Och det bildas då överlapp. Och vi ser ju att när vi är i de segmenten här nere så är vi mindre konkurrenskraftiga. Det är ett mindre värde där, och det borde vi ju försöka att undvika så mycket som möjligt. Och vi borde istället sträva upp oss, ta alltså den möjligheten som downgrading erbjuder ifrån träfritt och öka vår satsning i det här området, det vill säga tillverka trähaltiga tryckprodukter med träfria egenskaper, hög ljushet i första hand då. Och det är vi väldigt bra på, och att utveckla produkter som konkurrerar här, för att det kan vi göra mer kostnadseffektivt och bättre än just träfria processer. Och det är en process som har fortgått. Och om man känner till Ortviken så vet man att det traditionellt sett har varit en fabrik som har tillverkat ganska mycket tidningspapper och sen bestruket papper. Men vi är i en process av att omvandla vårt produktsortiment. Och redan idag så består mindre än 10% av de produkter vi idag tillverkar på Ortviken är idag traditionellt tidningspapper. Det vill säga den del av de här segmenten som minskar snabbast. Och 35% av våra produkter idag består av produkter vi har utvecklat och lanserat under de sista 5 åren. Och det är en innovationstakt som vi fortsätter att hålla och avser att hålla. Så rent produktmässigt så försöker vi då att gå härifrån och konkurrera uppåt och lämnar då segment, end-use-segment och kundsegment som konkurrerar nerifrån. Och hittills så har vi en trend som är väldigt positiv där. Vi försöker att ompositionera vår produktportfölj. Det finns ju andra saker, det vill säga vi försöker göra vår marknad större. Men vi ser ju att den här digitaliseringen, den driver tre trender som har en stor
inverkan på kommunikation. Det ena är ju att det finns ju för mycket information, det är en information overload. Och det finns ju så otroligt mycket information där ute. Och det upplevs som någonting, i vissa sammanhang någonting som man måste hjälpa konsumenten att sortera. Och med och i vissa segment så passar då en pappersprodukt lite bättre än en digital produkt. Det finns också en på grund av det att en förväntan hos konsumenten att det finns en relevans i det man ser. Någon måste sortera bort bruset som finns där ute. Och den tredje delen vi ser det är ju också just där att upplevelsen är den nya produkten. Konsumenten vill uppleva någonting av den här produkten. Vill känna en upplevelse och inom vissa segment så är det svårare i digitala kanaler att få den här upplevelsen som man kan få ur det tryckta mediet. Vi utan att gå in på detaljer så har vi ju då kunder där vi har sett inom vissa segment att man försöker att gå ifrån de traditionella produkterna och man får då en drastiskt minskad försäljning så man får gå tillbaka med även tryckta produkter. Så att det sker en renässans inom en del områden så att det gäller att just hitta de mest relevanta segmenten. Så det är väldigt mycket ett kan man säga, ett marknadsarbete som måste till här. Och de segment där traditionella produkter kommer, tror vi, långsiktigt att ha en roll och där det passar bäst, det är just där man kan balansera pappersprodukten med den digitala kanalen och där de samverkar som bäst. Vi har gjort själv ett ganska stort arbete inom det här området för att försöka förstå vart det är. Och jag kommer inte här och nu att berätta för er exakt vad vi har kommit fram till. Men det är så att säga själva tanken här. Att optimera kommunikationseffekten. Och den kan man få inte inom alla kanaler, inte inom alla slutområden. Men inom vissa slutområden så når man en större effekt när man kan kombinera de här två kommunikationskanalerna. Och man kan väl säga, när inträffar de här förutsättningarna som gör att man behöver både en så att säga tryckt kanal och en digital kanal som samverkar? Jo, det är när kommunikationen är långsam. Det är alltså inte snabb information och inte snabba uppdateringar du behöver. Att det finns ett specialintresse. Att det finns någonting som är... Du är inte verkligen intresserad av någonting. Det är inte generell information. Och att det supporterar, kan man säga, en försäljning. En typ av butiksförsäljning. Då passar print tryckt media bra. Men nästan alltid i kombination med en digital kanal. Och jag har sagt att den här strategin den bygger på att 1+1 är 3. Det vill säga att här digital media fungerar inte, ger bara inte full effekt. Och bara tryckt media ger inte heller full effekt utan man måste hitta en kombination av tryckt media och digital media som samverkar som då ger ett totalt sett ett bättre resultat. Så svaret på frågan är väl att det finns en framtid för papper. Den finns där. Hur omfattande det kommer vara, väldigt svårt att uttala sig om. Men strategin är förutom en produktstrategi att finna just kundsegmenten och att kunna hjälpa våra kunder att
avgöra vilka medel och vilka kanaler man ska använda. Och som jag sa, i framtiden är det att just kunna balansera det digitala och papperskanalen. Och vår framtid här, det är att just kunna rådgiva våra kunder om att hitta rätt kanal och hitta rätt balans. Och det här innebär ju säkert då att vi måste tänka till när det gäller våra affärsmodeller också. Vad de bygger på och vad är det vi så att säga säljer. Här är det papper till exempel, eller är det en viss effekt av det man gör. Men så går våra tankar i alla fall. Och med det så vill jag avsluta och öppna upp för lite frågor.